Älskling. Vi måste gå vidare nu. Det är 1,5 år sedan. Din mamma, hon skulle nog ha velat att du skulle fullfölja din dröm. Men hade du velat stå där? Ja, det. Men sånt i livet, det blir inte alltid som möjligt. Det är ett sjunkande skepp. Nej, men du sa att du behöver en dansare och dansa kan jag. Hur har du tänkt dig? Inom drag har alla liksom som sin egen nisch. Det är typ som ett alter ego. Vissa är comedy queens, andra är fashion queens. Men du kommer definitivt att vara en dancing queen.